Rosa, su tal letra. ¿Cómo, no? Oye, Burgo. Fira goed freestyle. Clockwork, kom nu zo. Lite problem med klienten nu, jag vill inte svara dig nu, men... Jag hör ingenting. Ah, nu, eller nu. Nu där, okej, okej. Vänta, check. Oh no, I'm bill. Kör. Pull up on name, motherfuckers ain't real. T, fast on the niggas ain't real. T, fast hanging niggas on real. T, fast. Så ni på sing along, ni som har spottat mina beats, jag vill bara säga att ni måste ge bättre från er. Alltså, motherfuckers, jag är ingen rappare, men alltså, jag kommer snart lägga en 16. För att det här, jag vet inte, på min mamma, jag vet inte vad ni gör, alltså. Du är en hård jury. Jag är hård, fuff. Jag är den svarta Alexander Bard, alltså. Fast strykt. Ja, exakt. Så att den kommer efter så att vi hör hur det blir som brygga och sen att den går till ref. Från den där nertonade versen. Då jag vet exakt. Ja. Det blir lite trakten disco. Man lägger de här cyklasraderna till folk, men ändå man ska kunna fucka ut det. Trakten disco. Ja, alla trakten disco. Trap house disco. Jag spelar på versen, bara så jag ska försöka sätta ord på... delen alltså. Mm. Oh, it was all of you. You got me like water. Där. Me you. Wanna be all over you. I'm like you my lover. When I do go for you. It's when you come over my room. Så de två sista blir det. Mm. Det tror jag blir nice. E4 från Rinkeby kommer och ska ha session med Take No L's. Det känns nice att ha folk från byn som jag tycker är tunga och som gör bra musik. För er som inte vet så är jag och Pablo uppväxta i Rinkeby. Vi bodde där i typ 27-28 år eller någonting. Det är alltid kul att bara linka upp. Det känns bara mer speciellt på något sätt när talang är från byn. Det var inte så där när jag var yngre och försökte göra musik. Det var typ så här väldigt få i Rinkeby som gjorde musik. Och ännu mindre som ville rappa, utan det handlade om någonting helt annat. Alla blattar nu lyssnar på hiphop, men back in the days folk lyssnade på techno och shit. Alla armar trots att du hade backstreak och buffalo. Och vi som lyssnade på hiphop, vi var lite udda. Så det är nice att se hur det har förändrats. Det är nice att se talanger från min ort som jag har kallat hem större delen av mitt liv. Shout out till dem. What the fuck, man? They sit in me. Ärligt, are you? Vem är den finaste kusinen du såg de här artisterna? Beyoncé eller Rihanna? Jag är inte kräsen, så jag säger alla. Jag säger Beyoncé. Jag säger Beyoncé. Nej, jag säger inte Beyoncé. Alla Beyoncé var överskattad. Snart ska bli en millionaire som en nigga. Vi ska bli en millionaire. För er som inte vet, vi släppte en keps tillsammans med Stixen. Och jag ska göra en sån här liten produktvideo. Så jag har lagt en sån här över den här min köks, vad heter det? Värmepanna.
Bara för att den har lite sån här reflecting style. Och sen har jag lagt en sån här presentpappersgrej jag hittade. Och sen har jag lagt kepsen och sen har jag en sån här lampa som man kan fästa där. Sen tänker jag att jag ska släcka. Ska lägga till lite fler lampor. Nu har jag lagt en lampa där uppe, där är produkten. En lampa där som jag ska röra. Nu, ni kanske tror att jag låter som någon fucking product dude eller så filmsnubbe. Man, jag vet inte när man gör shit. Jag kollar på YouTube och sen jag kör. Vet ni varför? För vi är hiphop och inom hiphop det är så här. Jag gör det själv. Kan jag inte anställa någon, kan jag inte göra någonting. Jag lär mig att jag gör det själv. Bottom line är att vi vill få det gjort. Hur gör man? Vi löser det på vägen. Det där är hiphop-mentaliteten. Det där, om det är någonting som hiphop har gett mig så är det att ha den här do-it-yourself-mentaliteten och aldrig sitta och vänta på att någon Prince Charming ska komma och save the day. Vi lär oss, vi ser hur det här blir. Hur som helst så är de här på 50%. Jag droppar koden här. All right? So let's get it. Det här är inga bullshit grejer. Det är riktig kvalitet. Nami. Okej, berätta vad som händer. Walla ingenting min bror, vi är här i studion. Vi håller på att boka resa. Vart? Unknown, location unknown, but it's gonna be lit bro. My nigga part of who, my nigga know this shit. Yeah, moving, foul. Sanjeeb. Marbella, here we come. For some work though. Inte lallish. Peace. Bra eller? Det är bra. Det är bra. Hey, freshly fade under that do-rag. I look young enough. We're on our way, bro. This is independent budget, man. Yo, man, we had a Westeros flip-flops. We finna take a trip, bro. Spain and shit. Nigga. Cobra on me, also. Vad bra? Vad är det? Vad är det? När skulle han kunna göra saken? Lite mediciner kommer snart. Det är lallish. Glöm inte att subscriba, likea, dela all that. Hade uppskattat. Nästa vlogg handlar om hela den här Spanienresan, så check that out, right? Haft en tid nu att tänka. Tänka på allt som vi gjort. Känns som att allting går fort. Tiden den flyger iväg. Skapade min egna väg.